I och med de naturliga förgreningar av konceptet till hands. Kedjan som betecknar, vilket inte nödvändigtvis är linjär, menar pekar på. En differentiell entitet, en mångfacetterad det, en tidslös, så som deten ibland beskrivs. Vad för något är mammas röst när vi är i magen? Så kan jag ej längre påstå att det begrepp som sökes är så enkelt att definiera som man kan bli ledd att tro. Om denna betecknande kedja inte är linjär, så borde vår uppfattning heller inte vara singulär. Enbart som synonymer till vad? Var någonstans är den här akusmatiska rösten som bara låter massa för foster? Det som i denna text kan komma att kallas sanning, mening, essens. Det dolda och osagda är det koncept. Ett av de första vi kunde förnimma. Med en ansenligt bred stomme, en idé med en högst raffinerad historia. Gud utan konkret mening. Sanning i konstant opposition, en essens negativ entitet. Är det densamma som Guds ord? En inbillad röst? Vad betyder rösten när man är så liten? Vad betyder det egentligen att rösten är det första vi hör? Fast kan något höras ur den ens? Sannoliken en lära som praktiserats och teoretiserats om sedan urminnes dagar. Om varje mening, yttrande, röst, sagt eller osagt är i denna mångfacetterade och differentierade entitet, alltså produkten av Guds logoi. Är mamma Gud? Ett svar på var är rösten? Och typ, var är rösten? Hans, hennes, hens mångfald i sig själv, sin språklighet, sin textlighet, är det vi hittar i denna position ett flertal frågor och inte mycket till svar. En flytande identitet, en formbar kropp. Bara vad för något? Kan ringa in detta koncept. På så sätt har detta lett till en förvirrad situation. En värld post-Babel. Men inom det som känns till som språk är det bara en röst. Dess förtjänst har vi. Finns texten? Ett flertal. Vi hittar det. Idéer. Och denna teologiska angående. Eller är det? Och filosofiska beståndsdel. Ordet! Ordet. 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 Dessa har en. Ordet. Mamma, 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 mamma är ordet. Precis som synonymer. Hon har en. Ordet. Har en mångfacetterad definition i och med dess förbindelse mellan logos, alltså texten, och människans foné, rösten. Dessa två begrepp står som motsatta poler med ordet emellan, skapad av denna opposition. Denna opposition mellan rösten och texten är evig. Ordet har alltid befunnit sig i en intressant position. There is a rather astounding theological interpretation of this in St. Augustine's in one of his famous sermons, number 288, he makes the following claim. John the Baptist is the voice and Christ is the word, logos. Indeed, this seems to follow from the beginning of St. John's Gospel. In the beginning was the word, but in order for the word to manifest itself, there has to be a mediator, a precursor, in the shape of John the Baptist, who identifies himself precisely as Vox Clamantis in the Serto, the voice crying in the desert. While Christ, in this paradigmatic opposition, is identified with the word serbum logos. Om logos, tillåt mig, ska yttras i dess senaste form, konstituerad som en sanning, så måste rösten, denna mänskligt obskyra faktor, försvinna. Om rösten ska yttras i dess senaste form, konstituerad som ett objekt, så måste logos försvinna. Hur kan ordet slam, utan att existens, hantera sig denna? Position. Denna konstanta opposition som bevittnas vardag i varje text och i varje tal är ett performativt samspel.
Här finns en konstant rörlig position mellan dessa två begrepp, dessa två motpoler. Positionen vi kallar för ordet och rörelsen är det som jag kommer att kalla ordets första och sista performance. Ordet som en evig performativ aktör i åskådning gentemot dess åhörare. Högljudd och tyst på samma gång. Synlig och osynlig. Innehållsförteckning. Verket består av två kapitel. Ordets E-S-T-E-T-I-K. Som består av två delar. Text och skrivande. Och röstens ord. Ordets P-A-R-T-I-T-U-R. Som också består av två delar. Textens arrangemang. Och läsandets parametrar. Under detta framförande kommer ni endast att höra ordets E-S-T-E-T-I-K framförd. Detta verk är på många sätt ett konstant work in progress. Men tyvärr hann jag inte få tillräckligt mycket progress gjort för ordets P-A-R-T-I-T-U-R skulle hinna bli färdigställt. Verket avslutas med ordets. Efter den sista performansen så kommer vi till verkets referenser. De kommer ni inte få höra. Slutligen når vi appendix. Här samlas bilagor relevant till textens olika exempel. De kommer ni inte få se. Text och skrivand är alla motsatser i ord kan vi anmärka hur texten mening här en och i texten vriden förvärvar denna icke-linjära kedjan bara. Det är ju så att text är ett symbolspråk som funkar så att vi associerar, uppfattar och förstår vår värld genom hur olika allt är. Bortsett från varandra konstant bryter texten smörjas till tal genom så i texten alla grafiskt längd stilligt komplext grafiskt och så vidare. Alla olika narrativ bryter varandra stegar i text ska tolkas till samtidigt som alla dessa förkylas just genom olikheter gentemot varandra. Desto mer kan man ju tolka fritt. Textens men samtidigt som detta leder till en ny strategi om texten i läsarens huvud så blir det ändå så att poängen i texten, alltså funktionen, att kunna diskutera, förklara och berätta den, fortfarande det som är det största hindret för att de här annorlunda skrivsätten liksom ska funka. I House of Leaves, dessa två intertextualitet i själva textens grafiska omställning i texten i vad det står i texten. Som if genom att texten fortsätter i andra texter eller hoppar mellan andra texter så kan detta alltså, mycket gärna narrativs försekelse. En konsekvens av detta är att med mångfacetterade tolkningar. Det som är då essensen i logos. Istället för att berätta i texten så kan det ju alltså finnas flera stycken som samtidigt försöker förklara och bortförklara sig. Nej, det är just då sånt där. Ett exempel på experimentet. I inledningen till Devlin J. Kimberly. Tidlagar är utmanande och komplexa kan finnas i böcker av James. Dock är poesins intentioner han kvick. Essensen i Joyce's text. Det är relevant och viktig för texters performativa uttryck. I Wake så ser vi bindestreck. Bindestreck istället för bindestreck istället för punkt. Smog är en sammansättning av smog och fog. Portland H kallas det. Bindestreck. If the Odyssey is an epic of an oral culture, an epic in which rhetorical performance and storytelling play a central role, then Ulysses is an epic of an oral and literature culture. An epic in which the presence of the scripted sign, be it written or visual, is felt as strongly as that of the spoken one.
Det är Texten kan vara oral, en transkribering av röstens ord. I texter av denna så tittar vinnare från aktörerna börjar sjunga. Öppet sinne i tanken. Det är den verbalt för att hitta saker i texten som annars inte skulle uppfattas. En text som utmanar på detta vis kan ställa mer frågor än vad den ger svar. Inbjuder oss till chansen att skapa musik av det vanliga verbala språket. Är det möjligt att låta oss arrangera det? Träda in i territorium på gräns mellan musik och språk i sin mest sårbara riskcentra. Det är antingen musik eller språk. Konventionella metoder och en ny slags performativ kontext bortom läsarens direkta förståelse. Att manipulera, förhöja eller helt printa textens förmåga att bemärka vad krävs för att detta ska ske performativt. Röst, ens ord, en konst. Är något likt osynlighet, för utan text så reduceras den till just det. En entitet utbliven från förmågan till betecknande. Texten i sig är det som pekar på differenserna inom rösten. Dens fonem, fonetik och så vidare. Rösten som text är inget annat än en osynlig mediator. Alltså så kan vi inte förbese att röstens relation till logos är högst relevant. Den sorg helt enkelt, tänker jag. Påverkan, ett bättre ord än ork. På det skrivna ordet och språket är oöverträffat. Det skrivna ordet passerar rösten, gör om den och kontextualiserar den med klang och ton. Röstens kvalitet står i motsats till texten och kan därför i kontexten av ordet anordnas som ett spektrum. Det som skapar detta spektrum är den negativa kvaliteten hos texten och den positiva kvaliteten hos rösten. Alltså, vad är det här för termer? Det är väl inget batteri vi pratar om här? Jo, jag har redan talat om textens inneboende motsatser, men är det sant så som till? Okej, så. För att förklara det här med textens inneboende motsatser så kan ett exempel vara hur ord låter när de yttras vokalt. När vi säger sjunga, eller skriver det för den delen, så skapas då en mental bild av att sjunga. Jag är röstens ord. Jag talar just nu. Jag är röstens ord. Jag talar just nu. Men om jag skulle säga tunga rösten så tänker vi istället på en tunga. Dessa ord är väldigt nära varandra i sitt läte. Det är bara en fonem som skiljer till skiljut. Alltså men också inom icke-rösten som skapar den distinktiva skillnaden för vad betecknande blir. Röst som en entitet är inte linguistiskt delbar. Det kan inte tala för sig själv. Men det är i alla dess relationer till ordet att röstens beståndsdelar plötsligt blir differentialbara och kategoriserade. Det är också dess förhållande till ordet som... Smaka på ordets tunga! Mums, mums! Gott, gott, gott. Den smakar röst. Röstens förmåga till innebörd och mening plötsligt blir tydlig. Jag är ordet. I en röst. Jag är ordet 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 i
bete. Jag är rösten i en text. Jag är rösten i en text. Jesper Olsson skriver i sin avhandling om den konkreta poeten Eivind Fahlström i synnerhet hans diktsled Stora och det lilla som vi kan hitta i Fahlströms diktsamling Bord från 1966. Här blandas mer konventionella meningar, oftast i struktur, inte så mycket i sin mening, med absurda alliterationer. Återigen kan även det textliga, den och det skrivna ordet ge upphov till att betecknande och betecknande flyter samman. Att skapa otydliga meningar, surrealistiska referenser, associationer. Ordlekar som vrider tungorna, samt nästan rent fonocentriska ord, där vokalerna och konsonanterna får härja fritt. Den här friheten som ordet får gör så att alla dessa olika narrativ och röster i texten förändrar förståelsen mellan ordet och textens generella form. Då blir det en ny slags verbal tolkning av allt. Om man ska kunna läsa och förstå det alltså. Och i den konkreta poesin kan detta ändå dras till sin spets. Att dikten som innehåller någon slags mening eller textlig innebär är extremt obskyrt i dessa extremfall där det skrivna ordet kan se ut som slumpmässiga attacker mot tangentbordet. För på så vis tolkas dessa röstliga läten i text. De som bara är rösten, inte ordet, men ändå röstliga ord. Påvisar inte denna textliga tolkning, vilket måste bemärkas leda till en inskränkning av röstens kvaliteter. Men sådan är ju textens svaghet, att rösten också har ordet. Att rösten kan skrivas i text, dock fortfarande oduglig till betydande i traditionell språklighet. I de utopiska, logocentriska... Utfallen skulle inte ha rösten. Identiteter eller förmågor till... Mening, för det skulle betona... Minskningen av vår existens, hans, hennes händelse. Hela idén om det skrivna ordet. Eviga kraft, inte minst skulle... Avslöjandet av motsatsens position, logos och... Dess motstridiga natur inte vara... Det dolda i sin egen närvaro. Det vi söker är dock inte som... Logos fiende, vi måste... Allt bort från Gud, eller i alla fall... Tänka om vad den är. Vi måste bevilja positionens tima. Titta här. In i den lilla gnistan som vi uppstår. Som om vi kan hitta det vi söker. Om det skrivna ordet är idén och... Rösten är utförandet, likställt är... Konsekvensen som logos inte är... Den enda interaktionen mellan telefonen och tändningen. Den iscensättande debatten mellan logos. Tanken mot det verbala. Text kontra röst. Gud mot människa. Som aldrig egentligen slutar. Som aldrig slutar. Jag rör mig mellan två lägen. Innehållet, det indirekta och verkligheten, uttrycket, ljudet. Konsten finns ju här med. Texten och rösten blir alltid ordet. Just alltså denna eviga performance. I förutsättningen av språk. Allt som rör sig mellan Jag vill röra mig mellan två personer, som är texter, och yttrande.
och hitta balansen. Ton.